Så, jag har skrivit första kapitlet. Va? Mm. Det är ju såklart, du får fylla på med ord. Just det. Så det blir något. Substantiv. Vad heter de? Verb. Just det. Verb. Och adjektiv. Här är den biten, ja. Ja, det är inte mycket mer, det är de man har. Ja, det är bara om vi har någon sorts handling, eller hur? Mm. Absolut. Vi kan skriva en sån här konventionell roman med handling och... Jo, men det är bara om vi har någon form av handling som man läser vidare i boken. Och då är det att det skulle vara ett paket köttfärs. Och så stopp. Sluta skriv med en gång. Köttfärs funkar absolut inte. Vadå? Blandfärs kan man ha. Jag skulle vara blandfärs. Ja. Ja. Det är ju en sorts köttfärs, men visst. Hur är då Kringlan att jobba med egentligen? Kringlan har väl inte så mycket att tillföra själva boken sådär, men... han är snäll. Och ett djur. Tror jag. Nej. Och så därför det... tänkte jag att det ligger någonting i den här blandfärsen. Vi kan, så här, alltså, ursäkta, nu bara gör jag uppror här mot ditt tyrannskap. Vi kan väl spåna fritt. Vi kan spåna fritt kanske. Ja. Det ligger någonting i blandfärsen som inte ska ligga där. Man bara, wow, vad är det här? Det ska inte... Lite min idé. Precis. Ja. Där har du ett upplägg. Då tar vi fika på det. Förlåt? Fika. Belöna sig. Men du, nu har vi kanske belönat och ska vi fundera på vad som ska hända med det där blandfärspaketet. Du, nu blev det så att jag beställde in en shotspricka. Förlåt, shotspricka? Mm. Lite inspirationsvätska. Det är tisdag. Kalle är ju... Nej, han är inte alkis och sådär, va? Men man får ju vattna. Han är väldigt torr så han inte vissnar. Så... Jag vet inte om det finns något ord för det, det är väl... Alkis. Alkoholist. Ja, men om vi gör någonting på det där blandfärspaketet då så... Ja, klockan är ju ändå tisdag, klockan 14. Du skulle nog inte ta den där andra shotsprickan då? Jag orkar inte en till shotsprickan nu. Nej. Alltså det kan ju låta på mig som om Kringland inte gör saker, men det är klart han gör saker. Han gör saker hela tiden. Han ringer sin flickvän, han facebookar, han flyttar mina postitlappar fram och tillbaka. Du har skrivit en lite pornografisk scen. Mm, mm, mm. Lite krydda till karaktärerna. Mm. Men de här personerna har vi inte sett i handlingen tidigare. Det är en rörmokare och någon hemmafru. Nej, de är inte med innan och efter. De är inte där. Mm. Du... Vi tar och lägger det här ena vid delådorna, så plockar vi fram det lite senare i ett annat projekt, som inte jag är med på. Ja, Kalle, han är ju torr, inte torr, han är död kan, ja, död kan man säga, på insidan då, är liksom helt tomt skal kan man säga. Eller förlåt, jag kanske var lite taskig där. Kringland har säkert jättemånga goda kvaliteter. Han är lite dålig på att visa dem bara. Ja, jag har försökt jobba med många, alltså Gry Forssell, vad heter han, Niklas Strömstedt. Han har krulligt hår, läser vädret på Rapport. Alltså, det är så, jag vet inte vad han heter, men jag skulle mycket, mycket hellre jobba med han än med Kalle. Det kan inte bara vara vanlig blandfärs då, eller? Nej, men fast det är inte så himla spännande att det är ett paket med vanlig blandfärs. Det måste ju vara någonting i det. Okej. Okay. Vi kan vi inte bara syresätta hjärnan lite? Vi går en promenad. Det gör vi. Det är rätt. Men vad händer med blandfärspaketet? Så, då tror jag vi måste syresätta hjärnan lite till. Men varför jobbar ni då ihop? Den intellektuella utmaningen. Shotsprickan. Abelström. Vad fan står här kring den? Det är lite det jag skrev ner när jag var ute igår. Ja, men vad står det? Abelström. Nej, det är Abelström står det, ja. Ja. Abelström. Mm. Ja. Ett kapitel om Abelström. Ja. Skriver du det eller? Jag tror det blir du. Det tar jag. Ja. Okej, blandfärs. Abelström. Vad händer med blandfärspaketet? Vad händer med Abelström? Ja, romanen då. Vi har kommit, skulle jag säga, ganska långt. Vi börjar se en struktur. Det kommer väl att handla... om ett paket blandfärs och sen så tänker vi oss att någonting händer. Det här är alltså Kalles idé, jag vet inte, jag står inte 100% bakom allt han säger.
Nej, fast vi är överens om att det är ett paket blandfärs och sen händer det saker. Och där händer, vad är det, har ni några exempel på de här, det här händelseförloppet? Nej. Jo, det är klart vi har. Nej, men det kan ju vara till exempel att någon köper det. Ja. Eller inte. Ja, men vi fick lite förnyad energi när förläggarna kom upp och kollade. Ja. Någon köper paketet och sen så händer den ena galenskapen efter den andra i en lång rad av galna grejer. Vänta, titta inte på mig. Är det shotsbrickan ni dricker här? Det är shotsbrickan, ja. Ja, så förläggarna hotar med att dra tillbaks förskottet nu. Så. Jag visste faktiskt inte att man kunde göra så. En jävla energi fick vi. Ja, men sen får hon ju tillbaks blandfärspaketet och då knyts ju säcken ihop. Det gör den faktiskt. Ja. Fasen, Kringland. Vi har en bok. Vi är färdiga. Härligt. Oh. Bra jobbat. Men hur ska vi fira det här?